Hej, jag heter Louise Nathorst, brukar kallas för Lussan. Och jag har varit aktiv tävlingsryttare i dressyr. Varit med i landslaget från 83 till 2009. Då gick jag över till att bli, eller bara, men tränare. Ja, det som etsade sig fast mest var när jag vann världscupsfinalen på Skandinavium på hemmaplan med Walk on Top. Det är Benny Anderssons musik, det var helt fantastiskt. Ja, många faktiskt. Så man blir lika glad som tränare när man vinner. Men till exempel bronsmedaljen i Göteborg när vi dressyr där på Ullevi, det var helt fantastiskt. Hemmaplan är något extra. Jag fick frågan då när de började det här programmet och det har varit fantastiskt roligt att träffa de yngre jätteduktiga ryttarna som vill börja satsa på det här. Att man kan dela med sig och ge tillbaka lite av det man har fått uppleva. Väldigt duktiga tycker jag. Jag tycker de har en väldigt bred hästkunskap, många av våra yngre ryttare. Jag tror att det systemet vi har med ridskolor och att man lär sig bra grund är väldigt viktigt. Just när ryttarutvecklingen, som jag har ju nivå 3 också, som är från Mälsvår B och Mälsvår A-nivå. Och den är ganska bred och jag tycker att det är ett väldigt bra program. Man får både mental och coachning och man lär sig fysik och kost och media. Så att det är ett väldigt bra program, så jag tycker att man ska försöka söka in där, för då kommer man liksom in i utvecklingsgrupperna. Mm.